arbeta med mål och framsteg. Mål och framsteg lägger sig överst som en bar som blir grön vart efter man gör progression i kursen. Några mål kan till exempel vara sådana där deltagaren godkänner sig själv. Och då ser vi att då når vi en del måluppfyllnad genom att den gröna stapeln byggs på. Man kan då som deltagare se mer information om målet genom att klicka på information. Vi hanterar det här under verktygslådan redigera mål. Det går att automatskapa och då är det från innehållsfoldern som jag tidigare definierat som man får förslag på olika mål att skapa. Nu finns de redan i den här aktiviteten så vi skapar inga nya. Om man inte har jobbat med innehåll eller vill definiera sina egna mål så gör man det under redigera mål och tar då ett nytt delmål. Vi döper och här är målet att klara av att skapa en ny aktivitet i pingpong. Beskrivning är det som syns för deltagaren när man klickar på information. Jag placerar det på toppnivå, alternativt kan jag placera det i en mapp. Jag kan koppla det till att göra ett test och när man då klarat av testet så blir man automatiskt godkänd. Jag kan koppla till enkäter, inlämningsuppgifter, skormobjekt. Här är en annan typ av delmål jag väljer. Jag kan då vikta, alltså hur stor del av aktiviteten är det. Ta deltagare godkänner. Lärare godkänner kan typiskt vara närvaro på obligatoriska moment. Ska målet vara obligatoriskt eller inte? Jag hittar sen alla målen och jag kan då flytta runt bland målen för att få en naturlig följd i kursen. När jag är nöjd med den naturliga följden så tittar jag då för att hela aktiviteten ska man då automatiskt godkänna eller ska man inte ha något godkännande för hela aktiviteten eller kanske att läraren godkänner. Det finns lite olika inställningar. När vi sen går tillbaka till aktivitetssidan så under då mål och framsteg så har vi nu vårt åttonde mål vilket är att skapa en ny aktivitet, att se videon. Vi bockar för det och ser då att då har vi uppnått den måluppfyllnaden.